Nu ska vi prata väder med Nitzan, och du har en prognos för Valborg här framför dig. Ja, faktiskt. Och den är ju lite intressant. Det känns, när man ser den här kartan, som en sån här typisk Valborgsmässoafton och även in första maj. Det har ju en tendens ibland i vissa år att vara ett ostadigt och mer regnborg. Ja, bra namn. Tyckte jag faktiskt var ganska roligt. Mm. Var ganska roligt. Ja, men hur som helst.